Nassar! Tennis för helvete! Ja, sist igen. Ja, GGVP. Vad fan är min shift? Nice. Ja, men det är som tennis. Ja. Fan vad dåliga... vet du, festivaler. London och Lyon är väl ganska trevliga ändå, eller? Ja, men superna är inte jättetrevliga. Nej, en vi bara. En tråkig. Det är alla tråkiga. En tråkig. Ja, då är alla tråkiga då. Why Milo is a fucking... Because your microphone is retarded. Your microphone is not retarded. Is there a first class or student there massage? You still get the box? It is. Oh, good line, that's where you gotta put it. On your mom. Yeah, do it, please. Vi är nästan med allt gjort. Du vet att vi drunknar. Och läskigt var jag. Rummet's gonna be mad expensive. Shut your bitch ass up. Men bara nu kan du köpa tre hus i alla fall. Så det är nice. Svarten, permission. Whip in the kitchen. Oh, London! Ja! Kevin is gonna land in the room. London gang! Look. Just watch. London is my city. Kanske det är på ring och det blir buggade. Jo, imorgon. Pappa snälla. Pappa snälla. Nej, det är bara i sängen. Jag är din pappa. Nej, jag fick pengar! Yes! 75 kronor, Kevin. 75 000 kronor! Man tror att köpa bara knappt 100 000. Åh, penis! Fråga, är det en kille att fixa 75 000? Nej, det tror jag inte. Kan du ta en Lyon? Jaja, skitsamma. Top 10 Sweden Mysteries. Roligt. Vad tänkte du spela för oss här idag då? Det kan du. Bitch med Antoine. Bitch med Antoine. Alltså jävla gammal den är! Alltså jag fick sån jävla... Alltså vi plångar så gammal den är. Sök hjälp, Kevin. Sass. Hon ville jappa en jacuzzi. Kussi! Good pig. And this thing is juicy. Ah, bang! That goes the lyrics. That is banger. Låt oss en bang. That is gamla. That is a big villain. Why the villain? Villain. I'm gonna fuck you on Lyon once again. Why Lyon? What? Oh! You can only buy it alone. You can only buy like two hosts. Did I ask? Only buy one house. Did I ask? Fuck you. I can just buy it when I land there. So go on then. Okay. Buy it. I will get even more. Where's money? Your money? Yeah, I will get even more money. I will go see it. You fucking. Med dig själv, du do you. Okej, du do ask. You do you, Linus, you do you. Yeah, I did me. Yeah, and that's why you get it. Yeah, you see? 340k, I like. Yeah, very okay, nice. Ooh! Rome, very expensive. Oh, Chicago, very expensive. It's like 1 million. Yes, 1 billion, you mean. No, yeah. I am not. Kevin, very jealous. Like, yes, Kevin, you're awesome, Kevin. Jealous. But give it to me. Give it to me. I'm friendly. I go party with you. Yes. Yeah. Yeah. You fick en strand dab. Yeah, my favorite strand. Nej, faktiskt. Bye, my favorite man. Bye. Varför säger jag inga blått? Varför säger jag bara blått från Hong Kong och Beijing? Vad är det för Beijing man är? Beijing också. Please, double one. Ah. Men Kevin, du klarar det. Nej. Jag lämnar. Jag åker. Fuck it. Du gör en big comeback, Kevin. It's okay. Hur? Jag chokar. Jag känner att jag har varit hobby fucking. Och den är jobbig, den är jobbig. Nej, Susanna är på gang. Yo, fuck, alltså jag vill bara få en axel. Okej.
Yay! Fucking jag har inte skrivit. Jag ska inte gå på flagga, Kevin. Nu är klart att gå för några hundra laxer. Småbrunnen och smyger ut den. Morsan gått och lagt sig. Jag vill bara ha det som jag aldrig någonsin haft det. Mjau! Åh, hotell på banana, fan vad läskigt. Jag har vunnit. Åh, Sogge Billy! Min fucking mam! Du är lite klättig, men du är fortfarande min mam. Sogge Billy. Kevin, du har två hus going strong. Ja. Snart har du tappat ett hotell. Yes. Jag fattar stylen, sen killar man drunk. Hiya boys! Om du förlorade 5-10. Asså jag vill bara ta mig till London and the cell. Asså very nice, give me any money. Fuck you. Aha. Måste gå till lagt sig. Åh pengar, Kev, vad så gud. Shit! Yes! Vad sa du? Profit. Åh, hotell. Varför är det så mycket? Hotell. 600 kr. 360. 1,1. Kontra Savage! Kan vi gå tillbaka ni? Jag är rädd! Gå tillbaka, Kevin! Nej, vad fan! Kom tillbaka nu, Kevin. Hur ska jag kunna joina? Kom tillbaka, Kevin. Gå in på den igen. Det går inte! Åh, inte Latse. Jag har inte min plats! Kom, Lina. Double one, Linus. Kom igen, han går ju strong. Nej, eller hur? Isen. Kevin, du har Shanghai och Beijing nu. Ja. Vad kul. Ja, kul att han är strong. Vet du vad som är kul av mig, Maja? Vad är det? Jag vill ha cash, man! Ställen dit vi kommer och vi tar dem när vi går. Tja tja lätt stilo. Gada är det mot dig. Du vill ha championship. Jag köpte det. Vi fick snabbt, ska jag leta pengar. Vi måste veta lite på fjärna. Bokare. Ja, nu är gutt och stig. Nej, nej, jag kommer svima. Om jag inte går in i 10 minuter så har jag svimat 3 gånger. Mina grannar kommer att hota mig. Where are my cigarettes? Vad fan? Where is my cigarettes? Kevin, var är dina cigaretter? Jag måste ta på min jacka, din d***ni. Var är dina cig någonstans? Hallå? I have my hair on. Kevin, du bankruptar precis, noob. Nej, jag har fått 1 miljon! Du är bankrupta! Jävla bitbot! Han var din bot är sämst, Kevin! Nej! Den är lika dog shit som du! Lurinas. And now you go Hongkong! Two house you can't land on and you land on a Granada, very nice. Very epic royale. Yeah. Yeah, you're gonna land on it, no. I believe. Oh, thank you. I believe. No, thank you. I believe you can. I believe. What you say? What you say? I don't think. Men vad är så jävla mycket pengar? Var fan fick du dem ifrån? Kolla dina pengar! Ja, men var fick du dina pengar? Var fan inget dyra ut? Kolla dina pengar! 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 Kolla dina pengar!
Fuck you, okay. Alltså. Ja, men Biden får koppla dina egna pengar. Ja, jag vet ju, men jag har ju fucking New York. Ja, jag har Hamburg, som är så outfit, och jag har London. Should I take Sydney or Las Vegas, I'm thinking? Oh! Hallå! Hej. Vad gör du? Vad är det hela? New York kostar 2 miljoner. Critical hit, han landar där nu. Ja. Ja, men så klart det här är på den dyraste. Why me, Lagnas? Why me? Why me, huh? Why me? Gå London, Bagge. Ja, men din Look, I'm gonna land on New York now. Just watch. Nah, just look Vimbay, look Vimbay, look Vimbay, look Vimbay. No. Okej, jag tar det, jag tar det, jag tar det, jag tar det. Jag tar det, jag tar det, jag tar det. Nej, men allt som livet ger. You don't need to pay tax. Oh, very nice. Very, oh, Leon, very nice. Så toxic det är bara grejer, alltså. Ah, you had that before. Du är så toxic, Vagge. Jag vet, I feel bad for Lynas though, because I don't wanna be mad at him, like toxic at him. Fuck you, sitta och kasta jävla tomat på mig, jävla tomat på det. Ditt ansikte är jävla tomat på dig, Vagge. Lynas lämna. You done, wow. Okej, okay, I take it. Why did you leave Lewinas? Because I landed on banana 4 times in a fucking row. Yeah, I know. Banana is epic royal house. Det är intense 2 minuter nu, Vim. Oh, fuck yes. Bro, jag vill inte landa där nu alltså. Nej, jag ska stanna i Los Angeles. Vi går tryhard nu, jag ska stanna i Los Angeles. Earthquake, oh my god. Oh my god. London som har bara sköld så att den försvinner, ingenting ändras. Än att ta bort Leon så kostar 1 miljon. Alltså den här botten har bara en CS-botta, jag skojar inte. Jävla med alltså. Nej, men vad är det? Det där är BS. Rakt igenom. Motorbottarna kodade till att ta sönder det som är dyrast. Jag tyckte sönder det. Nej, men alltså, attackera det som är... Ja, dålig kodat. Jävla handikapp. Alltså, fuck. Snälla, ge mig dubbel etta, så jag kan få det London. Det är jag har vunnit, det är redan klart. Ja, där vann du. Klart. Ja, är det en till runda, eller? Oh my god. Oh my god, it's bankrupt. Jag hade 4 miljoner, jag hade 4 miljoner. Oh, jävlar, det gick bankrupt. Ja, yeah, no shit! 6 och 3, vem har det? Jag och Leorinas going strong. Bagge, på den, ah, det gick bankrupt, yeah, no shit! I'm still in game. Ja, yeah, your bot is still retarded. Oh, I won. Wonder why. Thank you. Ja, för den botten är retarded. Tack för 52 sidorna, eller ja, just det, jag använder mina egna 52 sidor skript.